Då hälsar vi tränarna välkomna till presskonferensen efter matchen Mjällby mot Frej som slutade hemma seger 2-1. Vi börjar som vanligt med motståndartränaren. Varsågod Pablo. Ja, vad ska man säga? Jag tycker vi låser Mjällby ganska bra i första halvlek. En väldigt stark vänsterkant där man har byggt upp mycket av sitt spel under den senare delen av året. Jag tycker de får inte anfalla där så mycket. Jag tycker vi har hyfsat kontroll även om vi får försvara en del. Sen blir det ett annat spel i andra. De korrigerar lite, får loss lite spelare, får spela igenom oss i slutet av första. Men vi är trots allt ganska nöjda med första halvleken då, där vi känner att vi har kontroll på matchen och följer matchplanen. I andra passningsspelet i första halvlek var väldigt dåligt. Det var väl inte så bra utan något utav laget skulle jag säga. Men i andra så tar vi ändå ledningen och det är fjärde gången på fem matcher som vi lyckas ta ledningen och så tappar vi det. Det tror jag är väldigt talande för vad som skedde ute på plan idag och skett de senaste matcherna. Att det, vi klarar inte av framgångar så bra, men definitivt inte motgångarna just nu. Det mentala spelet har satt sig i huvudet. Och det är någonting som vi får jobba på. Ett par av våra viktiga spelare kommer inte upp i nivå. Och det kostar i vårt offensiva spel. Sen är det synd att vi måste hamna i en forceringsfas för att få in tillräckligt många bollar i boxen. Hade haft lite tur så möjligtvis hade vi kunnat ta med oss en poäng härifrån. Men det är ungefär så som jag ser det. Det är en jämn match. Minus. Ja, jag fick ju tyvärr på Bromma match från Freestyles. Ja, det känns som vi kanske... Vi är redo för hur ska match bli, men vi kanske gör inte mål från de chanser som vi har så vi kan bli lite lugnare. Så mer som tid går, vi är kanske lite stress och vi har inte den bra connection mellan två eller tre spelare. Det är bara option ett och så är inte den andra rollen, så är det enkelt att läsa. Så vi försöker att byta lite, men det kanske är svårt när två av fyra mittfältare som vi har är avstängd eller skadad. Och det är en skada som kommer i kontaktskador på träning. Men det är lite konstigt, vi hade inte haft många problem där. Så vi provar lite andra och får lite mer intensitet och vi... vet att de är jättesnabba och jättebra, de är bra anfallare som vi hade försökt att få i fyra året. Och så, de är stark, de kan spela med backid och bra huvudupplägg, så han gör ett 1-0 mål, en omställning som vi vet att det ska komma. Så vi måste reagera lite bättre, men när du vinner inte första bollen och boll nummer två, den är två connected misstag, den är alltid ett problem. Så, det känns som vi måste byta igen och vi får Taylor in, så han gör en mål med högerfot som ja, du kan säga är kvalitet. Det är kvalitet i honom. Men jag vill inte klaga och jag vill bara fokusera på den del som vi kan påverka. Men den bana hade blivit så dålig om du vill spela passningsspel mot laget som är kompakt, som rör sig bra och överflyttar. Både horisontal och vertikal bra. Du måste ha en snabb bra bana. Den bana kan kosta oss 3 poäng idag. Och jag tar ansvar för min del och kanske dålig tränare eller vad som är. Men det alla som kommer till det måste också ta ansvar. Det är inte bara spelare och tränare är proffs och någon annan är inte proffs. Så det är inte nöjt. Men det som är nöjd igen och jag tar att understryka att den karaktär som killarna har, samma som
min kollega hade sagt, de går sista 3-4 matcher och de har ledning och så förlorar den. Men vi har 3-4-5 matcher i säsong sen vi är under och så vänder vi. Så det är stark karaktär i gruppen, det är bra mentalitet och kanske ni tror inte, men det är bättre intensitet på vår träning än på match. Så jag vill bara om de kan komma på samma intensitet på match, den, samma som på träning, den är det jättenöjd. Men resultatmässigt och det som är viktigast för oss i den situationen, 3 poäng, jag är nöjd med killarna och nu de kan få en lite vila för mig. Och så i 4-5 dagar så kommer vi in stärk, hoppas jag. Nu är det ju tredje eller fjärde matchen på råd som vi ligger under och ändå vänder. Är det bra eller är det dåligt att vi måste ligga under för att verkligen få fart på spelet igen? Nej, det är inte bra, men det är bra att synas styrk i laget. De tror alla tider att de kan vända match. Så ja, någon tid vi gör inte det och inte glömma match mot Örgryte. Vi är bättre där och vi får en mål så är det rätt. Så du kan inte säga att vi har lika alltid med oss. Men du måste jobba för lika, du måste tro på det, du måste kämpa och så. Måste du ha kvalitet och killarna har kvalitet, bra hot från Taylor och så avslut från Bubba med hans sämre fot ska man säga vänster. Så ja, det kommer det. Men vi också har två bra målchans i fyra halvlek och Joels halvmeter chans som om du tittar, du måste göra mål. Så är det, vad ska man säga, du får lite här och de tar lite där, så jag tänker det samma som min kollega, det är en jävla match. Vi hade inte överspelat dem och vi är inte... Du kan inte se det är så mycket differens att de ligger på nästa och vi är på högsta plats. Men det är, som de säger i Sverige, lite marginal. Pablo, ni har ju mött de tre utav dem som tippas vara med i striden om det här nu. Om vi sätter dig på potten. Vem vinner serien tror du? Jag har följt Superettan hela året här och sett en hel del lag och det laget som känns farligast utav dem som vi har mött så är det ju utan tvekan Jönköpings här. Jag tycker Varberg har varit väldigt bra på det de har gjort, men jag ser att de kan få större problem i de här sista omgångarna i och med att det är ett väldigt lätt analyserat spel om jag säger så. Men det är Mjällby kommer vara med hela vägen, Jönköping kommer vara med hela vägen, sen så får vi se vilka som är där. Det är ju såklart väldigt ointressant för vår del, utan det svarar ju på för att du ställer frågan. Det är ju ett par tillfälligheter som avgör idag. Menar, när jag tror att det kommer ut en kille och är skadad så vill han egentligen bara prata med mig. Och det är han som har andra bollen på hörnan. Det är en rensning som går rakt upp i luften som vi inte kan jobba på och så blir det ett mål. De tillfälligheterna händer ju inte på riktigt samma sätt när man har stort självförtroende. Och det är lite det. Toppen tror, vi tror inte tillräckligt just nu. Milos är lite nyfikna på bytet där, Lövgren och en Bajen, hur tänkte du? Jag tänkte det, att Lövgren hade problem med den anfallare, så för mig är det en enkel ändring att du måste få en annan midback som kanske ska ha lite mindre problem. Så jag känner som Bomo hade gjort en bra jobb i den sista 25-30 minuter, så vi kan inte klara på det. Jag vill ha lite en bit mer därför att Charbel hade blivit kaputt efter 75 minuter. Vi tackar tränarna. Tack.